15 20 två eller 14 20. Pocketböcker säljs på rea för 39 kronor per styck. Sådär. Och sen då, hur många kan Julius köpa för 250 kronor? Har vi 250 kronor. Kan man kanske dividera med 39. Så om vi sänker den 140 och höjer den, så är det ungefär 6 stycken.